för dag idag? 6. 6 var? December. Jag har varit här mobbat en dag. Skönt. Det är för bevis för att jag kan magisera. Men i alla fall, så här är det. Att på TV4, eller på en grannkanal som heter TV4, går det ett program som heter Kvällen din. Kvällen är din. Som är ett slags program, ett TV-program är det. Ungefär som det här, fast inte lika bra. Vi är så mycket bättre, eller hur? Yeah. I alla fall, på det TV-programmet så hyllas vanliga människor, svenskar typ, mest. Som har gjort liksom, bra saker för folk och grejer. Så. Till exempel, bra grejer, jag vet inte vad. Jag kollar inte på det. Men i alla fall, så ska det komma en ny sång, har jag hört. Och jag har fått förfrågningar så här. Om varför har inte du blivit nominerad till Kvällen är din? Varför har inte jag fått en egen kväll i det programmet som tillägnat mig för att jag har just så mycket bra grejer? Och då tänker jag, nej, varför har jag inte det? Och då kan man undra, varför ska jag bli nominerad? Och det är helt enkelt så att jag borde bli nominerad till Kvällen är din för att jag är bäst. Nej, det är inte bara för att jag är bäst, utan det finns andra anledningar också till att jag är med i Kvällen är din. Bland annat så var det för att igår till exempel då, så var jag ute och gick här utanför i mitt hus, inte i mitt hus utan mitt hus. Och så såg jag en liten snigel, ungefär så här stor, 2 centimeter nära, i diameter. Och jag såg han krälade sig över vägen, han försökte kräla sig över vägen, jättefort. Och så kom en bil, långt borta så att det kom en bil i full fart, så här, det var mörkt ute så han kunde inte se snigeln. Även fast han hade sina lykt så är snigeln inte himla liten så det syns ju inte. Fast risken fanns ju där för att bilen skulle krocka med snigeln. Men det vill vi inte. Så jag gjorde så att jag blev ju panikslagen såklart. Vad gör man liksom? Det finns inte så mycket man kan göra. Tänker man, oh shit, en stor bil. Och en liten snigel är liksom döden. Det är lika med döden. Men jag gjorde så här att jag var tvungen att säga att jag var tvungen att slänga mig ut i vägen för att rädda den. För om inte jag hade gjort det, om inte bilen hade sett mig där, så fanns en risk för att de som fanns inne i bilen, de hade dött. Om de krockade med den snigen, då kunde de ha dött. Så jag måste säga att jag var en hjältemodig människa där. De såg mig, vejde undan, körde in i ett träd. Men de dog inte. Så därför borde jag bli nominerad till Kvällen är din. För jag räddade livet på den här stackaren i en bil som var på väg att krocka med en snigel. Tänk vad som hade hänt om inte jag hade gripit in där. Tänk! Usch! Det är en hemskt tanke.